Hur vädret blir i helgen, här har vi alltid kontakt. Ja, det har vi. Ja. Står det till med snön till exempel? Ja, vintern har ju tagit ett... Ja, den ligger där uppe över landets nordliga delar och det är väl ganska bra i fas vad det ska göras. Nu har vi faktiskt sommar i Skåne. Och vädret i helgen då, det kommer att styras rätt mycket av lågtryck och det blir också blåsigt. Imorgon då börjar det bli blåsigt främst över Götaland och det finns risk för hårda eller mycket hårda vindbyar in över Skåne. Till kvällen sen så avtar vinden något, men till söndagen, ja då har vi tillbaka den och då över egentligen ja, södra halvan och så längs med ostkusten. Och då kan vi säkert se storm i vindbyarna utöver Östersjön. Mm-hmm. Så riktigt blåsigt och då är det en nordvind som slår på så det blir rätt så kyligt också. Mm. Det här låter inget bra. Nej, men lite sol har jag i prognosen i alla fall. Lördag, nederbörd över ostkusten. Men sen så spricker det upp och det blir en del sol faktiskt i de västra delarna. Vi har blåsten till det och om vi tittar på söndagen sen så har vi då nordvinden. Soligt i för sig, men ser vi till kyleffekten så det vi har på termometern kommer ju inte vara den upplevda temperaturen. Utan det kommer nog vara som någon minusgrad i större delen av landet. Så från upplevd då 10 minus i norr till 4 plus någonting i Skåne. Sofia, vi går över till vintertid här nu i helgen. Ja, precis. Hur långt har vintern kommit då? Det måste vara ett bra datum att jämföra med hur det har varit tidigare. Inte hur det har varit tidigare, men som vi såg i början här så hade vi ju vinter upp över de allra nordligaste delarna. Nu kommer vi helt fel hoppade här. Hoppade jag fel här i dina kartor? Nej, det är inte ditt fel. Det är mitt fel att de hoppar. Här ska vi se. Här hade vi årstidskartan. Ja. Så vinter har vi upp över norra delarna och så fortfarande sommar i söder då. Mm. Det är anmärkningsvärt. Ja, fast det bara var 4 grader. Ja. Tack snälla Sofia.